trolleriplats. Ta med din syster och din bror och alla. Ställ upp. Men jag har inte gjort något. Då blir servetten. Du har inte gjort någonting. Då blir det hård med mackan. Jag vägrar. Ja, då blir det ruta klockan 7 för dig då. Va? Och din broder och alla vänner så ska jag visa det. Hihi. Musen! Nej, jag har ingen hund! Jag har ingen hund! Nej, men lilla gossen! Vad händer? Men du, alltså, varför du bor här? Så bara glömmer du att du är mus, va? Vänta bara! I am the winner!